The reset. All right. Where is the job on? Let's go, man. Bra tålamod, bra tålamod. Oh, oh.
1-1. Kom igen, Fille. Last game. Du har först tre. Ja, precis. Men, alltså, det är bästa tre. Alltså, nej, det är bästa tre. Bästa tre med Risa körde ni. Vi vill kanske ha en C4 och prisutdelning. Till Sander Kaujo C5. Ställer vi maskinerna här. Den är jag och Alex behöver inspelningspaneler så kan vi koppla tillsammans.